det var ju det var Seco och Filip från våra elektriker. De fick ju få hämta liksom recepten till grannkunden. Ja. Men de är klart. Ja, men du borde ju kunna göra samma sak. Men de var ju där för att de kände Anneli. Han hade den där. Men han kunde ju jobba i honom. Ja, precis, ska han ha den där. Han skulle jobba i honom. Jag
Nästa.
gamla och säga att jag har en Yeah.